Hemen şeyin welcome edin bir video yapmayı ile YouTube kanalı. Yuhoppa tatlım bu arada ben fıya bir yerden geldim. Bir aslında kimin olsaydı daha. Hur mår ni förresten och vad har ni gjort idag? Ja. Själv som har varit på gymnasiet och jobbat på gymnasiearbete idag. Och sen har jag haft lite hemkunskap idag. Nice. Och sen har jag varit ute och gått lite för att jag har gjort också. Det är nice. Det är ju fredag helt enkelt. Fredagen den 30 september. Sista dagen den här månaden. Imorgon går vi in i oktober. Så det är ungefär tre månader kvar till jul nu. Så det är nice. Lite mindre än tre månader till och med också är det. Så det är gött. Jag tänkte bara köra iväg en liten video här på kanalen. Och tänkte vad ska jag göra idag då? Jo, det är som vanligt. Jag tänker bara önska er en fortsatt trevlig dag. Och så får ha en trevlig, en skön helg oss på där ute och får den här ute. Så hörs vi i nästa video. Sköt om er där ute. Ät nu extra gott för det är fredag faktiskt. Själv ska man ta en liten öl sen ikväll här faktiskt. Yes, men på återseende i vår nästa video. Hejdå!